Det är kul att ni kan vara med liksom när jag håller på med mina videos. Det är alltid trevligt att få positiv inverkan för att fortsätta. Responsen är ju rolig. Jag tycker det är riktigt kul att ni tittar på mina videoklipp, skriver några ord som jag verkligen uppskattar och jag försöker svara så gott jag kan. Det är det som är meningen som trummis. Och jag hoppas att det fortsätter så, för det är fantastiskt roligt att ha er som stöd när det gäller liksom att lira trummor. Det är viktigt och vara glad. Så fortsätt så ses vi snart igen. Ha det gott. Hej då.